Hej och välkommen till ett nytt avsnitt till Wireless at Home. Och idag så har vi larmspecial med anledning av att vi faktiskt har uppgraderat våra larmpaket, framförallt mediumpaketet lite grann. Vi har ju 5 stycken larmpaket som heter extra small och upp till extra large. Och de 3 större, de ser ut som det här paketet. Så berätta då nu, vad har vi framför oss här på bordet? Ska du börja med? Jo, här har vi ju iButton knapparna och sen till mediumpaketet då, ja. Alltså. Sen här har vi ju en där läsaren då, själva iButton-läsaren som man enkelt larmar av eller på då, när man går hemifrån. Du har en rörelsesensor här också som är trådlös, väldigt effektiv och smidig. Det var trådbundna sensorer, förut, ja, men nu är den uppgraderad så nu är det nu är den trådlös. Härligt. Och ja, det enda man behöver stoppa i här egentligen är bara ett vanligt batteri där bara. Och sen har vi då den nya magnetkontakten, och den här gillar jag skarpt. Och det beror på att det här är inte bara en magnetkontakt, traditionell trådlös magnetkontakt, vilket du säger bra. Men den här har också en inbyggd rörelse, eller vad man kallar vibrationsavkännare. Så om man då har installerat den här på en dörr eller på ett fönster och någon listig är framme och försöker ta sig in, så känner den här av vibrationer i fönsterkarmen eller dörren till exempel och skickar ett larm. Så att innan någon så att säga har fått upp dörr eller fönster, så kan man faktiskt få en early warning att någonting håller på att hända. Och den här och vad ska jag säga, en riktigt bra magnetkontakt, för jag har faktiskt inte sett något liknande tidigare. Den ingår ju då i alla våra 3 största larmpaket, och även i det paketet som heter Small kan man välja mellan den och en rörelsedetektor. Ha vidare på bordet, vad har vi bredvid här då? Ja, det är vår nya siren. Okay. Den är också trådlös. Den förra var ju trådbunden, så att det här är den nya varianten av sirenen helt enkelt. Den ingår i alla våra paket. Den ingår i alla paket. Ja, alla, de 3 största. De 3 största. Medium, large och extra large. Precis, precis. Och nu har det här larmskåpet som vi har här, det har ju hängt med oss ett tag, men de instruktionsvideor som vi har spelat in tidigare, som vi kanske gör om en vacker dag, de hade ett annat larmskåp, och det här skåpet, det ser ut på det sättet istället. Ska jag bara ta den här lilla jordkabeln ifrån luckan där. Och i det här så sitter det normalt ett 7 ampere timmars batteri, och det är ett kraftfullt blybatteri, och det som är fördelen med det är just att det är läckagesäkert. Man får faktiskt till och med skicka det med flygfrakt, så att man behöver inte vara orolig att det ska läcka, utan det är läckagesäkert. Och i mediumpaketet nu så sitter ju den här nyare larmcentralen eSIM 364 med dubbla SIM-kort bland annat. Och det är bra. Det är smidigt också, om det är så att det ena kontantkortet skulle lägga av eller om det är någon störning, så kan ju han automatiskt gå över till andra kontantkortet. Ja, men precis, precis. Och sen kan man, som med alla de här största larmpaketerna, så har den ju 4 utgångar och det finns ju inkopplingsanvisningar om man vill till exempel styra värme, belysning eller någonting annat. Och apropå värmen, i den här läsaren så sitter ju också en temperaturgivare helt enkelt. Precis, som känner av temperaturen. Så då kan man få en verklighetsuppfattning. Precis. Helt enkelt. Ja. Kanske till och med ett larm om när det blir kallt, eller? Ja, exakt. Och det som är bra nu också är att själva appen också, Smart Security, följer med i de större paketen också. Precis, alla 3 paketen kan man koppla till en app för webben, Android och iOS. Ja, precis. Så det täcker vi in de flesta behoven. Och av en kollega som inte har någon av de här operativsystemen i sin telefon, så har vi även beskedet att man kan faktiskt köra dem i Windows Phone också, men då får man köra via webben. Men det funkar utmärkt det med. Härligt. Ja, vad ska vi mer säga om våra larmpaket? Vi har inga trådbundna sensorer numera, men naturligtvis finns ju ingångarna kvar här, så att om man kanske har det scenariot att man har ett larm hemma där man har befintliga rörelsedetektorer och är lite tekniskt bevandrad, då kan man ju faktiskt koppla in dem här och ja, utnyttja det man har. Det behöver inte vara svårare än så. Nej. Ja, men vad bra.
jag tror mycket på det här med trådlöst. Det underlättar ju väldigt mycket när man installerar, eller hur? Det gör det. Finns det mer någonting som underlättar monteringen i paketet? Ja, du har ju medföljande skruvar och fästen, så att det är inga större Nej, problem. okej. Vad bra. Och två antenner har vi med. Varför har vi två antenner? Ja, dels är det för om du har lite sämre signal där du sätter upp ditt larm, så kan du koppla in, i och med att han är GSM-styrd av, och är det så att det är lite sämre täckning, då har vi antennerna till för att förstärka eller ja, förbättra antennerna något. Precis, man kan ju sätta de här antennerna på utsidan av skåpet. Sätter man dem inuti skåpet då och stänger dörren, ja, då har man ju ingen signal, för då är det ju plåt, så att det är dumt att ens försöka det. Den andra antennen, den är ju till för de trådlösa sensorerna, så att ska man använda de trådlösa sensorerna, och med tanke på det nuvarande upplägget att allting är trådlöst, så ska man nog tänka till och se till att även få ut den antennen, så man har båda antennerna. Och i baksidan av skåpet här så finns det ju ett hål här där man kan dra ut kontakter. Och sen om man tittar från sidan här, det kanske är svårt att se, men det finns en distans i alla fall, så att man kan dra ut kablarna mellan liksom skåpet och själva väggen. Och då har man lite luftcirkulation där bakom också. Så att det gillar jag med kapslingen. Du, det här med larmklistermärken, det följer med också. Jajamensan, det gör det. Ja, strålande. Behöver man ju fler, självklart, då kan man ju beställa det direkt från webbshoppen också, om det är så att man behöver lite fler. Och hur är det med sensorer och sånt där? Hur mycket kan man ansluta där? Ja, du kan ansluta upp till 8 trådlösa sensorer. Okej, jag trodde det var fler. Eller 32. 32, förlåt, 32 Ja. sensorer. Vi får helt enkelt återkomma med den siffran och sen så lägger vi in en litet textfält här nere. Nu blev vi helt plötsligt förvirrade. Sånt händer. Okej, men det var det om larmskåp. Tack så mycket för att ni lyssnade. Tack Hej själv. då!